För ett år sedan när jag intervjuade dig, då sa du att Vänsterpartiet inte tänker ställa upp på en gemensam valplattform innan valet. Nu så ingår du i det rödgröna samarbetet och ni håller just på att ta fram en sån här valplattform. Vad är det liksom som har hänt som har fått dig att ändra dig? Ja, det är inte riktigt sant. Vi kallar det för regeringsplattformen. Vi säger att partierna ska ha sina egna valplattformar. Och det är viktigt för oss att vi har tre partier som går till val på sin respektive valplattform. Men regeringsplattformen, hur omfattande den kommer att bli och hur många besked vi kommer att lämna den, det är inte klart ännu. Och det finns lite olika uppfattningar. Jag tror att Miljöpartiet är de som vill ha in mest politik i den gemensamma regeringsplattformen. Medan vi i Vänsterpartiet tycker att det är viktigare att vi har mer politik i de egna valplattformarna. Så det här blir en diskussionsfråga och en del förslag kommer vi naturligtvis ha i regeringsplattformen också. Och jag inser också vikten av att lämna en del besked till väljarna gemensamt. Men en stor del vill jag att vi ska gå till val på som egna partier. Vad är det viktigaste att få med i den här gemensamma valplattformen då? Det handlar om inriktningar. Det handlar om vad vill vi använda regeringsmakten till. Och då handlar det om de stora utmaningarna. Arbetslösheten, välfärden, miljön, klimatet. Det är de frågorna där vi ska visa att vi har en annan politik än den nuvarande regeringen. Och i en del frågor kommer vi också kunna vara ganska detaljerade. Men i huvudsak så handlar det om att helt byta inriktning. Jämfört med en passiv och uppgiven politik så ska vi visa att vi investerar i grön ekonomi, i välfärd, i jobb och utbildning. Enligt opinionsmätningarna så går det ju bakåt för Vänsterpartiet nu och valresultatet i Europaparlamentsvalet var ju inte så lysande det heller. Vad tar du för slutsats utav det? Vad är det som är problemet? Valresultatet var verkligen uselt och det måste vi analysera ganska mycket innan vi kan vara säkra på vad vi egentligen gjorde för fel. Men jag har pekat på att det finns några saker som bör diskuteras. Det handlar både om politik, hur vi drev valrörelsen, vilka krav vi förde fram och hur konkreta vi var. Det handlar om organisation, hur partiet lyckades bära upp den här valrörelsen. Det handlar om kommunikation, hur vi formulerade budskapet. Och det handlar också om personer, min egen och andras roll i den här valrörelsen. Och allting ska vi vända på i en analys av valresultatet. Däremot så är inte opinionsmätningarna så alarmerande. De är inte bra därför att vi inte ökar. Men vi ligger på valresultatet. Vi vill naturligtvis ha mer än så. Och det tror jag att vi kommer lyckas med före valet också. Du har antytt att partiet kanske borde ompröva kravet om att Sverige ska lämna EU. Varför har du inte varit tydligare om vad du själv tycker i den här frågan? Jag tror det är en dålig idé att partiordföranden går ut och talar om vad en diskussion ska leda till och vad resultatet ska bli av de diskussioner vi ska föra. Däremot har jag ställt ett antal frågor som jag tycker att partiet och partimedlemmarna bör fundera över och diskutera. Och dit hör, är det bästa sättet att formulera EU-kritik och EU-motstånd på att ha kvar ett utträdeskrav som vi ändå inte driver? Det är en av de frågor som jag har ställt och i den frågan ligger ju en kritik av hur vi hittills har hanterat det. Och ska vi ha kvar det, då tycker jag att det är rimligt att vi också driver det och att vi har affischer där det står Sverige ut EU på. Men så länge vi inte har det så ifrågasätter jag om det är det bästa sättet att formulera EU-motstånd. Men är det inte en ledares uppgift att i vissa lägen tala om vart du tycker att organisationen ska gå? Eller är du en sämre eller fegare ledare än vad språkrören i Miljöpartiet var innan de tog sitt beslut? Ibland så tror jag att det är helt rätt att man ska kunna peka ut en riktning och peka med hela handen till och med. Och också vara beredd på att man därigenom också påverkar på ett sätt som gör att människor känner sig bundna av vad en partiledare eller språkrör har sagt. För så är det. Ibland ska man vara försiktig med det. Och det gäller till exempel när man har kongressbeslut som vi har som är väldigt tydligt. Vi ska vara för ett utträde ur den europeiska unionen. Och det har fattats efter en demokratisk debatt som ingen kan ifrågasätta. Då tycker jag att jag som partiledare faktiskt ska ha lite respekt för det beslutet och säga, ska vi ändra det så ska det ske först på en ny kongress och det ska ske efter en demokratisk diskussion. Och jag är beredd att delta i den diskussionen. Men jag är inte den som ska tala om var vi ska landa. Under nu det kommande halvåret så är Sverige ordförandeland i EU. Hur tycker du att regeringen ska använda det här halvåret? Mycket mer aktivt än vad regeringen själv har talat att man ska göra hittills. Vi vill se en mycket mer stimulerad diskussion om klimatmålen inför Köpenhamnstoppmötet där EU och Sverige visar att man faktiskt
på allvar tar på sig ansvaret att minska utsläppen i Sverige och i övriga EU-länder. Vi vill se en jobb- och utbildningspolitik värd namnet som ersätter helst Lissabonstrategin med en ny strategi som kan möta den ekonomiska krisen i dagsläget och minska de sociala klyftorna i Europa. Vi vill ha ett ordförandeskap som faktiskt lyfter de här frågorna och inte bara passivt åser hur kriserna fortsätter att bry ut sig. När det gäller klimatmötet i Köpenhamn, vad är det viktigaste att man kommer överens om där, tycker du? Det viktigaste är nog trots allt att den rika världen tar sitt ansvar. Historiskt sett så är det den industrialiserade delen av världen som har släppt ut mest, och det är vi som har förorsakat den övervägande delen av klimatproblemen. Man talar om så mycket som 80% som har förorsakats av den rika delen av världen. Då är det också vi som måste ta ansvar för att förhindra att utsläppen fortsätter, och det är vi som måste minska utsläppen mest. Och det tror jag är det viktigaste, för då kan man också få med sig de fattigare delarna av världen, därför att de ser att vi inte av egoistiska skäl förhindrar deras utveckling när vi samtidigt har förorsakat problemen själva. Till skillnad från Socialdemokraterna och LO så driver inte Vänsterpartiet att EU borde se över utstationeringsdirektivet för att förhindra social dumping. Varför står inte ni bakom det kravet? Ja, det är ett krav som vi mycket möjligt att vi kommer att stå bakom, för att vi har redan sagt att vi är beredda att göra allt för att stärka löntagarnas och de fackliga organisationernas rättigheter. Men vi har också varit väldigt tydliga med att det räcker inte. Och det kommer vi nog fortsätta säga oavsett. Därför att om vi ska komma på lång sikt till rätta med bristande arbetsrätt eller med social dumpning, då måste vi få ett socialt protokoll till fördraget eller en fördragsändring. Och om man låtsas som om det inte behövs, då tror jag att man lurar människor. Hur känns det att ha blivit utnämnd till den svagaste länken i det rödgröna samarbetet utav alliansen? Väldigt bra. Det är ju Moderaterna utpekar oss som de som de inriktar sig på. Det ger ju oss alla möjligheter att svara. Så att jag är väldigt glad för den utnämningen och kommer gärna att svara i debatten mot Moderaterna på alla punkter. Och vilken ministerpost vill du ha efter en eventuell valseger? Den frågan kommer jag att få många gånger och har redan fått många gånger, och jag kommer att passa därför att vi ska vinna ett val. Och innan dess så är det bara en ministerpost som är fördelad, och det är att det rimliga är väl att den partiledaren för det största partiet blir statsminister. Så att i dagsläget ser det ut som Mona Sahlin är den främsta aspiranten på den posten. Men i övrigt så väntar vi med att fördela ministerposter.